Vatten istället för kaffe, hur fan ska det här gå? Det här kommer bli ett stort frågetecken folk. Alltså jag har alltid kaffe. Alltså 99% av alla avsnitt så är det kaffe och inte vatten. Men gissa vad, jag drucker för mycket kaffe just nu så jag måste vänta lite med det. Jag måste chilla och jag har nyss käkat också. Och som att kaffe liksom dämpar aptiten när man redan är mätt så vill man inte ha massor med kaffe för då känns det som att magen expanderar till hela universumet och sen exploderar allting och sen skapas hela universumet igen. Och det var exakt det som hände för 14 miljarder år sedan. Någon stor jätte Drack för mycket kaffe efter att han hade käkat och sen sprängdes det upp till universum och nu är vi här. Ännu en ny folk, 155 episoder in. Välkommen tillbaka, kul att ni är här. Fucking skriv en kommentar, tum upp och allt möjligt skit. Man måste säga det tidigt i videon, måste man inte det? Tumme upp videon, kommentera, du måste hamna i algoritmen. Allting handlar om visningar, jag bryr mig om er dock. Men gilla och donera, donera pengar och visningar, donera. donera. Har jag sagt donera förresten? Jesus fucking Christ, ännu en ny episod. Jag har inte förberett ett skit utan jag ska bara prata på idag. Och som vanligtvis kollade jag Aftonbladet innan. Och det var ju inte det smartaste att göra. För det blev exakt som jag hade förutspått. Eller ja, som alla som är över 10 hade förutspått. Midsommarnatten var kaos. Okej, okay? Skåne hade 30 misshandel. Alltså 30 stycken misshandel. Misshandlar? Vad fan säger man? De hade 30 stycken misshandelsoffer. Vad fan är plural på det? Misshandlingar, misshandlingar. Jesus fucking Christ. Se det över. Det är över. Det här är för att jag inte har kaffet. Skjut mig i huvudet. Skjut mig nu. Okej, okay, ingenting hände. Jag väntade. Jesus Christ. 30 stycken misshandlingar. Och det var i Skåne bara. Och sen lite högre upp. Högre upp fortfarande Skåne, typ Halland. Där hade någon snubbe misshandlat dem med en yxa. Så mordförsök, en äldre gubbe hade tydligen blivit sjuk på en annan man. Och det handlar förmodligen om att han har eh, kanske gjort något mot hans fru, kanske bang i bang, knull i knull. Och det är exakt det jag menar. Jag hoppas i alla fall att succématen gick bra. Jag menar den viktigaste succématen. Vi har ju lärt oss där från Aftonbladet att maten är det viktigaste under midsommar. Och de sa att berusning såklart var mycket högre än vanligt. Och de att det är helt normalt ändå. Jag menar under midsommar så får vi räkna med att det blir kaos och folk dör. Jaha, så det är bra för att det brukar vara så? Nu är det någon som ljuger här igen. Det var kaos! Själv gjorde jag inte ett skit under midsommarnatten. Jag gjorde ingenting. Jag låg och sov. Jag fucking däckade typ halv tio på kvällen. Och det var skönt, jag sov. Och så gick jag upp fem på morgonen och jag har tränat, jag har fucking hållt igång. Och nu sitter vi här liksom. Men det var skönt att slippa allt det där bullshitet. Men det är såklart, det var total kaos. Och midsommar handlar ju inte ett skit om typ små grodorna är lustiga att se. Det är snarare typ samling är roliga att se. Det är roligt. Massa fyllorna överallt och det är slagsmål. Jesus Christ. Världen är också kaotisk just nu. Jag menar det är covid, det är Black lives och sen ska vi ha midsommar och bara ah nu kom igen dansa med folkdräkten runt midsommarstången. Vänta lite är inte det här lite där? Okej ta ner flaggan åtminstone. mig just där. Black lives, okej, okay. In, ingen nation alls längre. Vi tar bort nationer för det är rasistiskt att ha en flagga. Jag vet inte vad som händer folk. Och vad mer hänt? Alltså Greta Thunberg har ju pratat ut i P1 nu, så sommarprat antar jag. Eh, och hon bara ja, jag åkte till över Atlanten i fiskebåten med efterblivna göteborgare för att jag varit så mobbad och dödshotad på sociala medier. Okej. Okay. För det första, sociala medier är gjort för att dödshota någon. Och för det andra. Varför dödshotar man Greta Thunberg? Hon är bara en, en överdriven aktivist med Asperger. Okej? Okay. Vad, vad ska man dödshota? Att hon bryr sig om miljön? Åh, hon borde dö! Hon borde dö! Alltså, vi utrotar redan djuren. Ska vi utrota Greta Thunberg också? Det är det som är grejen. Chilla, varför ska man dödshota henne? Jag menar, på ytan ser det ut som att hon gör något bra i alla fall. Sen kanske hon inte gör det, men det är ändå politik så man vet ju att det är någon som har henne liksom i en klo och styr henne. Okej okay, säg det här, du är en tonåring, vi lyssnar på dem då. Det är synd om den här flickan, Vill du den där skit. Så jag antar att de använder henne som en schackpjäs på brickan på ett sätt. Men samtidigt, hennes budskap, i alla fall vad hon tycker. Är bara att vi ska fixa miljön och rädda planeten och den där skiten om att vi lånar bara planeten och våra barn och allt det där. Vi ska föra Mänskligheten vidare och inte utrota varenda djurart och det ska man mordhota dem för. Visst, hon kan vara lite jobbig, absolut. Hon kan vara lite för extrem. Men vem är inte jobbig och extrem på sina intressen? Exakt så fucking håll käft. Kina också, de har ju hållit på med lite roliga grejer nu. Du har ju polisen i Kina på tal om eh, polisöverdrift och brutalitet. De har ju samlat in DNA från 70 miljoner kinesiska män. Så nu måste alla män i Kina gå och lämna in sitt DNA så polisen kan ha allas DNA i registret. Och det är extremt bra för att minska brottet. Okej, okay? alltså alla brott som begås i Kina, alla tre brott som begås där. Kan vi minska då? Och det är fantastiskt. Men... Är det inte riktigt dålig timing av en polismyndighet? Bara, nu ska vi vara extrema. Under den här stora black lives och alla hatar poliser runt om i hela världen. Nu ska kinesiska polisen vara lite extrema. Alltså vad fan händer med typ yellow lives matter? Ska vi bara bry oss om svarta nu? Vad händer med gula? Åh oh, ett rasskämt, herregud det är för jävligt. Man kan skämta om ras, okej? Okay? Man kan skämta om allt, även om folk låtsas om som att nej det kan man inte. Fuck off, man kan skämta om allt. Men det är kaos. Är gillar att kinesiska myndigheten är i den extrema. De behandlar sina medborgare som någon slags... Fuck, jag vet inte vad det är. Det är som en lagerarbetare och chefer är en narcissist som vill styra allt, typ. Det är brutalt hur de håller på. Sen, det här är lite extremt ändå. Man, det är som man kan få fängelse om man inte lämnar in sitt DNA. Och det är bara på män också. Vad händer med att inte vara sexistisk? Vad händer med jämställdhet? Ah, vi tar bort det, det är, män är ju sämst. Dubbelmoralen är som vanligtvis stark. Men det är ändå intressant att läsa nyheterna. Det är aldrig något positivt dock. Kan vi inte ha en nyhet om att så här, någon gjorde en nice midsommarlunch och bjöd över några kändisar och hon värmde hjärtan liksom. Nej, där skiter vi. Utan det är bara att en tant som är 75 år gammal drunknade i ett vattendrag. Hon drunknade i ett vattendrag! Under midsommarnatten, hon festade, kul, ja äntligen min höftkula är nyopererad, nu kan jag röra mig. Blump, fucking rakt ner i vattnet, bye bye farmor. Sov gott. Man får ändå vara glad att hon har levt i 75 år. Jag menar livet suger, att hon stod ut så länge och sen slutade, slutade livet i en ankpool. I och för sig, är inte jättekul. Men samtidigt, är det är sånt som händer folk. Och det är tragiskt. Hon hade säkert druckit lite för mycket. Folk tänkte inte på vart hon tog vägen, ramlade i vattendraget. Men det är sådana nyheter. Man bara, jag ska hålla mig undan från Aftonbladet igen. Jag håller mig borta, okej okay? jag seglar lite vidare. Jag vet inte liksom, jag har inte förberett någonting som sagt. Eh, vad fan jag höll på med? Jag har tränat en hel del. Jag har tränat, jag har tränat mer och mer. Jag håller min diet i trim nu verkligen. kostar allting just nu. Jag är besatt av kosten. Ja, jag ska vi äta mycket fiber, mycket protein men inte för mycket kalorier. men när jag vill gå ner i vikt så... Måste äta mindre än vad jag bränner. Så jag kan gå ner i vikt. Så jag tränar hårdare nu också på det sättet. Det är mer liksom, vad ska man säga, målinriktat. Innan var det typ, ah men jag tränar, det är nice. Men nu är det mer, ah jag tränar mer för att bli slim på ett sätt. Liksom, fucking trimmad. Jacked Totalt jävla ripped. Det är exakt det jag ska göra nu. Och då har jag liksom kommit på nya träningstekniker. För folk pratar jämt om här typ, ah oh, man måste träna rätt. Träna rätt. Vad innebär tränarätt? Det tog mig en stund att räkna ut. Tränarätt innebär att man tränar utifrån vad sin kropp, kropp klarar av. Och utifrån hur sin kropp svarar på träningen. Och det fick jag lära mig. Nu när jag lyfter vikter och sånt där också. Jag har gjort det i flera år. Men Jag har alltid liksom gått hela vägen. Jag har verkligen låst ut lederna. Jag har gjort hela reps verkligen. Men nu har jag insett att om jag gör halva reps. Då känns det mer i musklerna, det spänner mer i musklerna och alla bara “Ja det ska man inte göra, halva reps är inte bra om man vill bygga hela muskeln”. Absolut, ibland behöver man hela reps också. Men grejen är, om det tar mer på mina muskler, om det spänner mer, liksom för det är tiden under spänning när man bygger muskler som är viktig. Om det spänner mer och längre, är det inte bättre om man gör halva reps? Så när jag experimenterar med det i typ tre veckor och det känns fan bättre alltså. Och då och då såklart, jag gör hela reps också, jag låser ut lederna då och då absolut. För att jag vill ha lite blandning också. Men jag fokuserar mer på halva reps oftast och sen avslutar jag med några liksom hela reps. Så det är intressant. Och jag funderar på att liksom gå tillbaka och springa lite nu också. I alla fall köra intervallträning eller någonting. Men samtidigt, jag sprang en hel del. För några år sedan, jag sprang hela tiden. Typ fyra gånger i veckan, tre kilometer, inte så extremt. Men jag sprang hela tiden. Och sen bara Aj, fuck det här för att jag aldrig gillat att ha sprungit. Alltså det, springa är så boring. Alla bara man kommer in i det. Nej det gör man inte. Man kommer inte in i att springa. Man, enda gången man kommer in i att springa det är ifall en polis jagar en eller om man flyr från en björn. Då springa är kul. Det är, det är viktigt just nu. Det är livsviktigt. Men det har inte varit livsviktigt. Men jag funderar på att komma tillbaka lite grann. Eller så springa lite mer och sen som tränar rätt. För det är det alla pratar om. tränar rätt. Och när man kollar på vad som är tränar rätt också. Det finns ju. Hur mycket information som helst, Youtube kanaler, man läser runt studier, alla bara man ska göra så här, nej såhär gör man. Nu ska ha den här dieten, nej den här dieten är bättre. Du ska bara äta kött, ah, bara, bara äta veganskt. Det är synd om djuren, det är mord, bla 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 bla. Och man bara Jesus fucking Christ, vad är rätt? Och det handlar om vad som är rätt för en själv. Klarar man av att äta mindre kolhydrater, ät mindre kolhydrater. En del personer kan göra liksom om fett till energi, mycket mer effektivt än vad andra kan göra. Och för de som behöver mer glukos, vilket man får från kolhydrater, ät kolhydrater, ät mer pasta då liksom, ät mer potatis. Man måste liksom lyssna mer på sin egna kropp, för det är såhär, när det kommer till fysiologi, det är inte liksom... Det forskning säger inte liksom det som avgör allt. Det är inte liksom, ja, oh, människokroppen är så här, absolut, men människokroppar är väldigt olika. Okej? Okay? Väldigt olika. Hur lång är du? Vad väger du? Vad tränar du för något? Vad är dina mål? Eh, hur är du uppbyggd? För att alla har inte samma, alltså vi har i grund och botten samma kropp. Fast vi har ändå så här små grejer som är annorlunda. Vissa människor de har lite annorlunda höft. De har lite annorlunda axel, förstår du vad jag menar? Vissa, grejer, vissa övningar tar mycket mer på deras muskler. Och när man själv gör det man, bara, man känner ingenting, jag känner ingenting i mina axlar, vad fan är det för skit? Ja, det är skitbra. Det är skit för mig! Exakt, så det handlar om att träna rätt då. Hitta din version av träningen. Så det är det jag försöker göra nu. Och sen kommer jag in liksom mer funktionell träning igen. För det är roligt med funktionell träning. Det är det. Så här springa och liksom... Lyfta vikter i skumma men ändå säkra vinklar. Så att, liksom för att i verkligheten då är det inte så att man fucking alltid är som en robot när man lyfter. Så här lyfter jag hela tiden. Nej i verkligheten det, kan det vara annorlunda vinklar. Så jag vill vara stark i alla vinklar i kroppen. Och då fokuserar jag också mer på att lyfta liksom mer funktionellt på det här sättet. Men det är intressant. Det är alltid roligt och här... Byta träningssätt om man ska säga. För jag jag har tränat i sex år snart. Vilket är galet när man tänker på det. Det är många år. Och då blir det inte så jävla kul att bara, nej men jag ska bänkpressa. Nej men jag ska börja göra vanliga skott. Så vad finns det mer? Kom igen, jag måste bredda det jävla smörgåsbordet. Åh oh, det finns ostmacka. Min diet gick åt helvete, fuck it. Nej men principen är att jag försöker liksom byta ut saker. Och på tal om det, jag försöker försökt höja min fokus. Min koncentration förbättra mitt minne också genom meditering och meditering är någonting jag har gjort till och från ett år. Det har varit så att jag kommer in i det typ 2-3 månader bara meditering är fan bra och sen så slutar jag. alltså meditering är inte så användbart och sen kommer jag in i meditering bara det är ganska bra. Och nu har jag verkligen fokuserat ordentligt på olika typer av meditation. För det finns liksom fokusmeditation, och då kanske man fokuserar på på andningen liksom. Andas in genom näsan, verkligen tänk på varenda partikel av fucking koldioxid. Och sen andas ut och verkligen tänk på, ja ah, nu töms ballongen. Verkligen tänk på det. Fokus, meditering. Eller kolla på ett ljus, verkligen fokusera så. Och så har jag också gjort liksom så andra grejer. Jag har gjort så här ekvationer i det huvudet. Och jag har gjort eh, visualisering som det kallas. Det är när man försöker se en bild så klart som möjligt i sitt huvud. Jag ser en bild på någonting eller jag ser mig själv göra någonting och verkligen fokusera på visualiseringen. Så det finns så många olika typer av meditering och alla bara “Meditering är bullshit, det funkar inte för mig”. Det funkar inte för dig, Tedor, för att du har ADHD och du ger inte ens en minuts försök. Fuck you! Koncentrera dig! Det är det där det handlar om. Alla bara “Jag kan inte meditera, jag har dålig fokus”. Eh, hallå? Det är därför du ska meditera. Du måste öva! Börja meditera 3 minuter eller 2 minuter bara. Och sen öka gradvis dag för dag. Helst varje dag också. Meditera helst varje dag. Och sen gradvis öka 10 minuter. Nu. Jag är uppe på 17 minuter igen. Och så mediterar jag två gånger per dag. Oftast typ förmiddagen och kvällen. Och på förmiddagen då kör jag mer fokus. Och på kvällen kör jag mer visualisering och sånt där skit. Jag ska testa fler meditationstekniker, det finns så änligt. Och även om man inte tror på det här, ja oh, men spirituella bullshit, jag hittar dig själv, ja oh, man kommer i kontakt med universum. Alltså jag tror inte ett skit på det. Men man kan inte förneka alla studier om att man förbättrar minne, man förbättrar fokus, man lugnar ner sitt fysiologiska system, man drar ner kortisolnivåerna, vilket är stresshormoner. Och jag kan vara väldigt stressad väldigt mycket. Så om jag fokuserar mycket på meditering och allt det där och jag, vill, jag har inte den som får panikattacker. Jag menar den kom ju tillbaka för ett år sedan typ. Jag vill inte att den ska komma tillbaka. Så om jag kan kontrollera min stressnivå och fokusera bättre, då kan jag återhämta mig bättre efter träningen. Och jag kan sluta vara så jävla hoppig. Alltså jag kan vara lugnare. Och det är det som är fördelen med meditation, det inte den här jävla spirituella bullshit-skiten. Åh! Oh, enlightenment som alla pratar om. Att man verkligen är såhär woke, man är vaken. Bara, jag vet att universum, det här är bara en social konstruktion. Alltså allt det här skiter om att alla bara det spelar. Vilket de gör såklart. Men sitt inte där på en sten och andas in djupt i fem minuter så att jag hittar universums nyckelhemligheter. Utan det är inte sant. det är bullshit som de hittar på. Men det är mycket bra saker i övrigt med det liksom. Och det är det jag har fokuserat på. Så testa det folk, varför inte liksom? Det är skitbra om man vill bli lite lugnare. Och det är klart det kommer vara tufft i början så man får ge det lite tid. Och det är inte speciellt kul. Och jag vet att nu för tiden vi lever i en sån värld. Några klockor ringde just nu. Bing, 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 bing! Okej! Okay. Jag vill ju allting som är kul bara hela tiden. Allt ska vara roligt. Det ska alltid vara intressant, lärorikt eller någonting annat. Det ska bara vara olikt, olikt. Eh, Tedor, kan du... Fucking utveckla din frontlob grann. Utveckla din hjärna. Allting är inte kul. Vissa saker är intressant eller lärorikt också. Allt kan inte vara kul. Och om du tror att allt måste vara kul. Ha kul och ta självmord om tio år. För att allting är inte kul. Livet suger rätt ofta. Det är smärta, det är bullshit hela tiden. Det är saker du inte vill göra, det är saker du måste göra. Och det är saker som folk säger att det ska man lära sig. Så allting kan inte bara vara kul. Vi lever inte i en fantasivärld. Om vi någon gång kan meditera tills vi kommer till Nirvana, då kanske vi kan leva i ett harmoniskt mån där allting är fantastiskt och ingen säger någonting dåligt, ingen mår dåligt. Och vi kan leva i fantasin. Men här nere på jorden och i verkligheten och bortom mentala sjukdomar. Då är inte livet så kul. Så försök att göra saker du växer utav. Och man kan också meditera på så här egenskaper eller en del psykologer som är lite mer spirituella Påstår att man ska liksom kunna tänka så här. Om du har dåligt självförtroende då skulle du kunna tänka så här Att du inte är dålig. Och så ska du meditera på att du inte är dålig. Och ifall du är dålig också kan man meditera på typ vad är det som gör att jag är dålig. Så mycket meditation är också bara sitt tyst och tänka. Allting måste inte vara så här typ, åh andas in och hör mantran och, åh vi slår på några skålar, hör inte vibrationerna? Allting måste inte vara det utan meditation i sig kan också bara vara ett tankeexperiment. Vilket en hel del gjorde, alltså jag menar... Um, vad fan heter den här Nisse Hur kan jag glöm glömt bort honom? FUCK! Albert Einstein, han gjorde så här tankeexperiment, gjorde han ju. Så han kunde sitta inlåst i 24 timmar i sitt lilla kontor och bara tänka sönder i 24 timmar, som ett psykvall man kan ju undra om han var lite autistisk på en nivå. Och verkligen bara tänkte på saker. Och så kom han fram till skit. Han kom ju fram till den jävla fucking tidsreseteorin han gjorde. Bara genom att ha tankeexperiment och det kan man ju på ett sätt säga att han mediterade också. Så meditation är inte bara bullshit men det är mycket såhär.. Åh köp mina, mina speciella ört tepåsar och eh, ligg i hampfrö och... Meditera dig själv till nirvana och förresten köp mina tabletter för 600 kronor Jag heter Kajsa och när jag inte mediterar var jag en riktig hora som bara sög kuk hela dagarna. Och jag visste inte vem jag var. Sen började jag meditera och sen ha hampfrö på fittan. Och sen sälja lite medicin och då vart allt bra. <laughs> Är inte det så jävla kul att de typ fucking bullshittar sönder? har jag blivit en hippie. Och köp min meditationsprogram, alltså jag, jag hjälper dig hela vägen. Okej? Okay. Du lyssnar på mig, det här är min mantra. Förresten har jag sagt att jag är fri från ego medan jag säljer 18 produkter och jag guider dig genom min egoistiska, jag menar, min fri från ego meditationsserie. Du kan ladda ner dem här för bara 9000 kronor i månaden. Det kommer två minuters klippa 20 år, det är inte alls överpris. Jag menar jag är en entreprenör, jag är en bitch. Det har inte ändrats, åh oh, nej det här borde inte varit i manus. Sånt där bullshit. Men tar man bort bullshit, isst så vad? Allting är nice. Igen. Man måste alltid göra saker och ting på sitt sätt. Och det menar jag inte med att man ska vara såhär, åh oh, jag är bäst och fucking ego. Kolla på mig vad bra jag är. Utan man måste göra det på sitt sätt. Man tar en sak, rationaliserar. Någonting vi inte brukar göra längre. Alltså man tänker i sitt eget huvud, vilket ingen gör. För att det krävs energi och man måste fokusera. Så tänker man på saker. Och sen tänker man, hur kan jag implementera, hur kan jag applicera den här grejen i mitt liv? Hur kan jag ta bort allt bullshit, allt hippie, all marknadsföring, all 'jag är bättre än alla andra' taktiker och sen se hur det kan vara användbart? Och då hittar man bra delar av meditation, då hittar man bra delar av träning, då hittar man bra delar av eh, lärorik fakta. Men det är så mycket så här marknadsföring hela tiden och så här ego-tänk och nya fäder som liksom förstör allting. Nya fucking trender som måste krypa sig in och sabotera folks hjärnkällor Men det är intressant, jag har ju också grävt mig in en hel del i psykologiforskning. Och jag ska börja studera lite mer på Lucifer effekten. Som Emil, en trogen lyssnare, hur är läget Emil? Ville att jag skulle ta upp. Men jag måste gräva mig djupare in i det här. Jag har inte liksom riktigt gjort det än. Utan jag har fokuserat på andra grejer. Jag har läst om OCD, jag har läst om narcissism, jag har läst om psykopati, jag har läst om autism. Och jag har läst om cotard syndrom, vilket är en jävligt ovanlig psykisk sjukdom. Cot COTARD syndrom. Så är det rätt? Skitsamma. Jag tror det heter det. det. Det går ut på att man tror att man är död. Det är en del i hjärnan som inte fungerar längre, så man tror att man är död. Och sen ser man inte folks ansikte längre heller. Det är en creepy grej att få. Så när jag läste den jag bara okej, okay, men jag vet att jag lever. För att jag lider för mycket. Och så gick jag vidare. Så jag läste en del studier också och det är alltid kul. Och det är alltid mycket så här bullshit studier. Man bara den här studien verkar bra. Och sen ser man, jaha ni hade 10 personer i experimentet. Så då vet man inte ett skit om det här är användbart. Ja men det funkar på de här tio. Tio personer på sju miljarder människor är ingenting folk. Så man måste se liksom hur stor är studien, hur många studier finns det som stämmer någorlunda överens. Man måste vara självkritisk Som en lärare skulle säga. Så man måste vara där liksom också. Så det är, när man läser studier måste man kolla igenom Och vissa studier är lite äldre. Jag läste en studie igår från typ 95 och den studien är nästan lika gammal som mig. Så jag bara okej, okay, den här kan ju vara lite utdaterad. Den var intressant då. Men liksom jag tänker också så här: hur relevant är en studie som är 25 år gammal? Inte så. Men jag läste den ändå liksom. Och det kan vara svårt att hitta så här, bra studier från 2020 och 2019. För att det är där man vill ha. så här, Mellan 2017 och 2020. Det är mina favoriter. För de, de känns mer relevanta då. Hittar man en studie från 92, man bara nej nah, jag vet inte riktigt. Folk har ändrats. Samhället har blivit lite mer efterblivet. Så vi borde gå vidare, vi borde inte kolla så mycket här. Det är lite det jag känner då. Men samtidigt, hittar man bra studier kan vara väldigt intressant. Att läsa liksom. En studie från 95 som jag läste om narcissism, den var ju på 116 sidor. Huh! En hel del att gräva sig in i, men det var ändå lite intressanta grejer man fick ut från det. Så det kommer jag att ta upp, mer narcissism och sånt skit. Idag var det ju inte en planerad, idag var det ju bara typ... Hej, vi checkar läget. och jag glömde en sak också. Det här är ju inte så jävla noga och det är ingen som bryr sig. Men det är intressant för mig. 1500 videos är vi inne på nu folk. 1500 videos har jag lagt upp på den här kanalen. Jag började för snart åtta år sedan. Och det är galenskap. 1500 videos. Tänk på den stunden. Jag menar folk bara, ah, 1500 är inte så mycket. Men det är ganska mycket är det? Jag menar, den här podcasten är bara 155 videos. Utav de 1500 videos. Det är ganska mycket. Mycket videor som har blivit uppkastade. Jag vet inte ens hur fucking... Vissa människor har följt och nästan sett alla videos. Ni är riktiga dårar men jag uppskattar galenskap. Jag gillar galenskap. Rätt sorts galenskap. Inte ignorans, men galenskap. Så det är en liten rolig grej jag måste ta med på slutet för att det är jävligt konstigt att man har hållit på så länge. Jag menar när jag började med Youtube Det var det inte alls så man bara åh jag ska komma upp i fucking 1500 videos. Det var typ, jag lägger upp 10 videos och när jag kommit till 10 videos då ska jag vara störst på Youtube. Och sen så kom verkligheten in i huvudet och man bara jaha det går inte att växa på Youtube. Det är så det är. Man måste göra för att det är kul. Och sen så fortsatte jag göra det för att det var kul liksom. Men i början tror man ju verkligen så här, man lägger upp 3 videos och bara nu kommer jag bli större än Värnås Gaming. Jag kommer bli nästa Pewdiepie. Dröm vidare Tedor Dröm vidare, läs en bok och meditera. Det är fucking bullshit, det kommer inte hända. Men så är det ju i början när man gör saker, man tror att det är så jävla enkelt. För jag kollade ju på mina favorit youtubers på den tiden. Och sen så skannar jag igenom och jag bara oh, jag ska vara som han, jag ska bli som han. Hur svårt kan det vara egentligen? Jag menar, han har ju videoidéer hela tiden. Sen visste ju inte jag att han fick videoidéer från alla som tittade och han förmodligen frågade sina vänner för att han inte var kreativ. Och sen var det lite här: ja oh shit man måste komma på en idé för att jag har inte så stor publik, och jag har jag aldrig haft. Vad ska jag prata om? Så har det blivit här: ja ah, men vi gör en live commentary, vi gör en Let's Play på Minecraft, vi gör en Let's Play på ett annat spel. Men sen är det också att spel är inte kul för mig längre. Det är inte det. Jag är ledsen att behöva säga det. Visst var oh, du har du tröttna på Assassin's Creed? Har du tröttnat på det där? Alltså jag trötten på spel, jag försöker komma tillbaka till det men jag kan liksom inte tvinga fram att åh jag älskar spel, ni måste förstå det. Så spel kommer vara i bakgrunden men det är så här gammal gameplay. Jag spelar inte ens längre, jag vill bara ju att ifall någon kollar så har ni något att kolla på. Det är bättre än en svart skärm. Men spel är inte poängen med den här podcasten utan det är ju att snacka liksom. Men om jag kommer in i spel igen så kommer jag in i spel igen. Men det är också det här typ... Komma in i spel och sen göra vanliga spelvideos. Det är ju en helt annan sak. För det är svårt har jag märkt att verkligen njuta av ett spel när man spelar in. Jag menar när jag spelar in ett spel då är det så ah oh, shit. Okej okay, det är Let's Play nu. Jag måste vara underhållande. Jag måste kommentera allting jag tänker högt nu. Så att det verkligen blir en Let's Play. Alltså man kan ju göra som en del och säga typ fyra ord per år. Och då tänker man också ja, fan vilket underhållningsvärde. Din sopa. Hur fucking dålig på youtube är du? Och sen liksom eh, Bara gå vidare men samtidigt jag vill ha lite mer, lite mer kvalitet än så. Sen säger jag inte att mina videos är fel, fri eller bäst, de är rätt dåliga. Men grejen är att jag vill inte Från min standard så vill jag inte bara lägga upp så. Åh oh, jag ska säga tre ord per år och sen kunna njuta av spelet samtidigt. Utan kör man en Let's play så gör man det mest för folket. Spelar man på egen hand då spelar man ju för sig själv. Så är det ju. Men det, jag känner varken liksom att jag vill spela in vanliga spelvideos eller liksom spela spel i sig. Och då är det så. En del personer har det svårt att greppa att man kan byta intressen. Alla bara, “Hur fan kan man ändra sig?”. <laughs> Hur fan kan man inte göra med utvecklingen? Hur kan man inte göra när man lär sig saker? Hur kan man inte göra när man blir äldre? Alltså om du bara blir äldre utan att växa som person, då är du en idiot. Hela poängen med ålder, att man ska kunna, av ah, vad hände för tio år sedan? Ah, ja det, då var jag så här idiot. För fem år sedan var jag så här. Och nu är jag så här. Och hela tiden ska man bli bättre. Jag pratar hela tiden om att bli lite bättre för varje dag som går. Inte rushare, inte fäkare, utan blir det. Och det blir nice så. Men det är allt jag att säga från dagens WtCast. Lite längre, lite mer random, men jag hoppas ni gillar den. Fucking tumma upp om ni känner för det, lämna en kommentar om ni känner för det, eller också skit i det som vanligt. Jag menar, hur gives det fuck egentligen? Ni är inte tvingade, det är inget, har, Jag har inte mandat att tvinga er heller, så det är som det är. Ni får i alla fall ha det bra och vi hörs när vi hörs i nästa upp och då blir det lite mer inriktat på huvudämnen. Okej? Okay? här då.